all lov, pris och tacksamhet tillkommer Allah subhanahu wa ta'ala. Vi tackar honom, ber honom om förlåtelse och ber honom om hjälp. Jag ber Allah subhanahu wa ta'ala att vägleda oss till det rätta. Jag ber Allah subhanahu wa ta'ala att hålla oss på den raka vägen. Jag ber Allah subhanahu wa ta'ala att hjälpa oss för att vara bättre muslimer. Jag ber Allah subhanahu wa ta'ala att underlätta ansvaret för oss. Det är tungt ansvar. Ansvar som inte himlarna och jorden klarade av det. Bergen klarade inte av det ansvaret som vi har fått från Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala till att börja med. Han säger: "Man ya'mal mithqala dharratin khayran yara." Den som utför motsvarande en atomvikt. Lägg märke. En atomvikt. Vad är det vi snackar om? Vi snackar om någonting som inte går att nämna. Den som gör goda handlingar motsvarande en atomvikt kommer att få belöning för den. Och den som gör dåliga handlingar motsvarande en atomvikt kommer att straffas för den. Yani Allah subhanahu wa ta'ala, han nämner inte storleken av våra synder eller våra goda handlingar. Han gick till det minsta. Och ju mindre man går till, desto mer detaljerat är det vi pratar om. När du anger saker och ting i centimeter, då är det mer detalj än du säger. Om du säger 30 centimeter, det är mer exakt än du säger 0,3 meter. Eller 0,00 kilometer. Det är mer i detalj. Allah subhanahu wa ta'ala vill få vår hjärna att verkligen vakna upp och kolla: vad är detta? Så litet, oavsett vad vi gör, kommer vi att tillfråga som Allah. Ja, han är rättvis subhanahu wa ta'ala. Han är konung på domedagen. Han kommer att fråga oss om allt som vi gör och allt som vi utför och allt som vi beter oss på domedagen. Så frågan är: hur ska vi klara av det här provet? Hur ska vi klara av det här ansvaret? Hur ska vi klara oss så att vi kan hamna i ett paradis som är lika brett som himlarna och jorden? Vara i paradiset tillsammans med dem vi älskar. Vara i paradiset med dem som vi verkligen ser dem som våra ögonfröjd i det här livet. Våra barn, vårt efterkomma, våra ättlingar. Det är det som vi vill, subhanallah. Vad är det en gammal farbror vill i det här livet? Han vill se sina barn och sina barnbarn runt omkring sig. Det är där som är glädjen för honom i det tillfället. Men Allah subhanahu wa ta'ala är mitt vittne. Glädjen är inte då ditt barn kommer hem med diplom att de har blivit ingenjörer eller advokater eller statsminister eller professorer även i nanofysik. Nej, det är glädjande för dig. Lyssna vad jag säger. Det är glädjande. Glädjen. Det som gör dig lyckligt. Det som gör vartenda pappa och mamma lyckligt i det här livet är inte vilket diplom och vilken utbildning de har fått. När du vaknar om nätterna för att be och då ser du din son är i sujud och gör dua till Allah subhanahu wa ta'ala för dig och hans mamma. Där är glädjen. Wallahi, det är där som är glädjen. När du ser dem att de är kopplade med Allah subhanahu wa ta'ala. De vänder sig till Allah subhanahu wa ta'ala. De utför dua till Allah subhanahu wa ta'ala för din skull. Det betyder att du har lyckats i ditt liv. När har vi sett våra barn har vaknat före oss till salat? När har vi sett våra barn utför någon sån slags dua? Vi har kommit till en nivå, till en plats, till en position där vi knappt kan tala med våra barn. Vi kan knappt säga någonting till dem. För att vi fruktar våra barn mer än vad vi fruktar någon annan. Varför? Så att inte vi hamnar i problem, brorsan. Så att inte vi hamnar i fel. Så att inte vi blir misstolkade. Så att inte de säger någonting om oss. Men om du har lagt rätt grund. Om du har lagt rätt grund från början. Då hade du aldrig behövt komma till den positionen. Vi hade aldrig behövt komma till den positionen. Så mina dyrbara syskon. Det är
predikan som var förra veckan, där jag avslutade med att sommaren har börjat. Ansvaret har börjat. Det är ännu tyngre ansvar. Hur ska vi bete oss med våra barn? Vad ska vi göra med våra barn? Hur ska vi låta dem eller fånga dem och komma tillbaka till islam? Till tawhid, till monoteism, till la ilaha illallah, till det som Allah subhanahu wa ta'ala vill. Till kärleken till Allah subhanahu wa ta'ala, kärleken till profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kärleken till den här religionen, att de tillhör den här religionen med stolthet. Ja, med stolthet. De ska vara stolta. De ska i skolan säga: vi är stolta att vi är muslimer. Vi är stolta att vi är muslimer. Vem är det som har kunnat försvara profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam? Vem? Vi har sett vad Indien har gjort. Vem har kunnat försvara honom med ett ord? Subhanallah. Vad är allt detta på grund av vad? Våra synder. Säg vad du vill. Det är våra synder. Det är våra synder. Det är att vi inte lyder Allah. Det är att vi inte följer Allah. Det är att vi inte lyder profeten. Det är att vi inte följer profeten. Det är att inte vi gör så som de vill. Den bästa människan sallallahu alaihi wasallam. Men det skadar inte honom. Det är det som sårar oss. Det kommer ingen skada till profeten sallallahu alaihi wasallam. Absolut ingen skada till honom. Innaka fainaka al-mustahzi'in. Vi har skyddat dig från sådana som gör narr av dig. Han är skyddad. Han är skyddad. Subhanallah. Men vem är det som är attackerade? Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Och hans sunna. Absolut inget annat. Säg vad du vill. Anklaga mig till vad du vill. Den som är anklagad i det här livet, på hela jordklotet, profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam och hans sunna och hans bok. Inget annat. Vi har aldrig hört talas om någon shia som har blivit anklagad. Jag har inget emot shia. Det är inte det jag är här nu för. Men vi har aldrig hört det. Har du hört någon sofist som har suttit inne? Har du hört någon ahmadiyya som har suttit inne? Har du hört någonting? Varför hela tiden den som är utpekad, den som de gör namnet av, profeten Muhammad s.a.w. hans sunna, den boken han har kommit med, är det inte tillräckliga med signaler att det är dags att börja följa religionen, dags att börja följa islam, dags att börja predika, dags att börja följa? Subhanallah. Friskolor, de stängs en efter en annan. Vad är det en politiker går ut och säger? Tydligt och klart. Ren enkel svenska. Vi gör detta för en specifik folkgrupp. Mashallah, vilken är det här folkgruppen? Vilken är det här folkgruppen som du gör den för? Behöver vi säga? Det är färdigt. Mina dyrbara syskon, det är dags att gå tillbaka. Det är dags att börja praktisera. Det är dags att börja följa. Det är dags att börja uppfostra våra barn. Allah subhanahu wa ta'ala gav oss den här dekorationen. Den här fina saken som vi har fått i sura 18. På höger sida högst upp. Vad är det sidan börjar med? Al-malu wal-banuna zinatul hayati dunya wal-baqiyatu salihatu khayrun inda rabbika thawaban wa khayrun amala. Allah subhanahu wa ta'ala säger till dig: al-mal, ägodelar, pengar. Wal-banun, era barn, er efterkomma. Zinatul hayati dunya, en dekoration, någonting fint i det här livet. Allah subhanahu wa ta'ala säger att det är fitna. Allah subhanahu wa ta'ala säger att det är fitna. Barn och pengar är fitna, det är en prövning. Han, jag bara pekar åt ingenstans. Han blir, eller hans prövning är pengar, hans prövning är barn, hans prövning är frun, hans prövning är hälsa. Var och en prövas på sitt sätt. Allah subhanahu wa ta'ala säger till människorna allmänt: de är dekoration barnen, men de är samtidigt prövning tillsammans med deras mammor. Eller papporna vad gäller mammorna. Al-malu wal-banun zinatul hayat, de är dekoration. Okej, nästa vers, eller en annan vers. Vad säger Allah subhanahu wa ta'ala i Koranen? Innama amwalukum wa auladukum fitna. Era barn, era pengar, en prövning, test. Du testas med dem. Du testas med dem, subhanallah. Och inte bara det, Allah beordrar oss att ta hand om dem och ge dem. I kapitel 4 sura Nisa,
Vad säger Allah subhanahu wa ta'ala? Och det där som har tagit den största delen av mina tankar i de senaste 3 dagarna. Allah subhanahu wa ta'ala vet vad man har funderat på och vad man har tänkt. Men ibland tolkar inte vi signalerna på det sättet. Allah subhanahu wa ta'ala säger i kapitel 4 vad gäller arvet av det som vi lämnar efter oss. لِذَّكَرِ مِثْلُ حَظِّ الْأُنْسَيَيْنِ. Ett barn, alltså en pojke eller en man, de ska ärva dubbelt så mycket som en kvinna eller som en flicka. De ska ärva dubbelt så mycket. Och det här är många som försöker anklaga islam att det inte är rättvist. Det är absolut högsta graden av rättvisa. Varför? För att enligt islam, fortsätt du som är okunnig inom islam. Fortsätt du som anklagar islam. Fortsätt du som attackerar islam. En kvinna, hennes pengar, hennes ägodelar, de ska absolut inte vidröras. Hennes man får absolut inte röra hennes pengar. Hon tar pengarna, stoppar in i fickan, stoppar in i banken. Hennes man ska försörja henne. Det är islam. Ta inte bara första delen och lämna allt annat. Så det är högsta graden av rättvisan. En flicka får en liten del av pengar, hälften så mycket av sin bror, hon sparar dem åt sidan. En man ärver sin pappa. Vad gör mannen med de pengarna? Han spenderar dem. Han måste spendera dem på sin fru, sina barn. Han får pengar för att spendera. Hon får pengar för att spara. Det är rättvisa. Men det är inte det vi ska inne på. När Allah vill att de ska få dubbelt så mycket av pengarna, de kanske behöver också dubbelt så mycket tid. För att flickor är snälla. Och jag försöker inte smörja så att de som hör mig. Flickor är snälla till uppväxten. Wallahi, de är enkla till uppväxten. Jag har alhamdulillah 2 flickor. Allah är mitt vittne. Jag har aldrig upplevt problem med dem. Men jag har 5 pojkar. Alla de här grå håret som jag har, det är på grund av pojkarna. På grund av pojkarna. Jag säger det helt öppet. Och var och en som är grå här, det är på grund av våra barn. På grund av pojkarna speciellt. De behöver tid. Mina dyrbara syskon. De behöver tid. De behöver tid, mycket kärlek, mycket uppfostra. Man ska bry sig om dem, man ska ta hand om dem, man ska uppfostra dem, subhanallah. I tisdags, det var en kille som fyllde 21 år i Malmö, han blev mördad. Han blev mördad! I torsdags, det var också en som fyllde 25 år, överdos i Stockholm. I torsdags också, en tjej blev mördad i Nässjö. Alla de är muslimer! Alla de är muslimer. Varför händer detta? För att vi har inte tid med våra barn. Vi har inte tid att ge dem och uppfostra dem enligt islam, enligt tawhid, enligt monoteism. Vi har inte tid. Säg vad du vill. Vi har inte tid. Så det är därför vi påminner varandra. För att vi ska fixa lite tid till dem. Det här är en investering. Det är en investering. Du öppnar en affär. Du öppnar den här affären till exempel och investerar 50 000, 100 000, 200 000 i den affären. Det är en investering du gör i den affären. De 200 000 du lägger där om 5 år så är det 1 miljon som du äger. Du öppnar en liten pizzeria som absolut har dåligt rykte. Du köper den för några tusenlappar. Du jobbar upp den. Sen säljer du den för 500 000. Det är en investering som du gör. Du investerar din tid, du investerar dina pengar. Och sådant är det med våra barn, mina älskade bröder. Sådant är det med våra barn. Det är en investering. Du lägger den tiden på dina barn. Du investerar din tid på dem. Så kommer du, inshallah, att få en avkastning. Du kommer få tillbaka. Glädjen är inte att du har uppfostrat ditt barn. Eller lärt ditt barn, din syster eller din dotter. Din dotter, hon har blivit läkare, eller din son har blivit ingenjör, eller han har blivit professor i nanofysiken, eller vad som helst. Nej, wallahi, det är inte det som är glädjen. Glädjen är när du vaknar, brorsan, klockan 4 på morgonen, klockan 3 på natten, när du vaknar och så upptäcker du att din son har vaknat före dig, har tvättat sig och ber till Allah subhanahu wa ta'ala. Och du hör att han gör dua till Allah subhanahu wa ta'ala. För din och hans mammas skull. Där kommer glädjen. Då kommer inte du vinna tårar. Då kommer du verkligen att vinna glädje från ögonen. Men vi har inte tid till detta. Vi har inte tid till detta.
Så mina dyrbara syskon, vi behöver, hur ska vi ta hand om dem? Vi börjar bara med en punkt idag. Det är sommar och se till att säga till dem det som du gör. Allah subhanahu wa ta'ala säger i Koranen, varför säger ni något och gör annat? Och han kallar på dem som är troende. Lägg märke till, ja ayyuha alladhina amanu. Han kallar inte på munafikun. Han kallar inte munafikun, khalas, alhamdulillah. De är fi ad-dark al-asfal min an-nar. De är längst ner i helvetet. I botten av helvetet. Vi klarar med munafikun. Nu kallar han på dem som är troende. Vi kallar på dem som är troende. Ja ayyuha alladhina amanu, lima taquluna ma la taf'alun. Och troende, varför säger ni något och gör annat? Kabura maqtan 'inda Allah. Det har ett högt värde. Det betyder väldigt mycket hos Allah att ni säger något och ni gör annat. Det är det det betyder. Hos Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala likadant. Han säger tydligt och klart till oss subhanallah. Atamuruna an-nasa bil-birri wa tansawna anfusakum. Wa antum tatluna al-kitab. Kolla detta vad Allah subhanahu wa ta'ala lät profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam säga till Bani Israel i Medina. Atamuruna an-nasa bil-birr. Ni försöker bara uppmuntra andra. Och nu snackar vi om våra barn. Försöker ni att uppmuntra era barn och visa att du är god. Och du lär ditt barn att inte ljuga. Och så någon ringer på dörren. Säg att jag inte är hemma. Vilket inte är hemma? Vilket, vad ska du lära ditt barn att ljuga? Imorgon, idag ljuger du framför honom. Imorgon ljuger han på dig. Om dig. För dig. Vad har du vunnit på det? Vad har du vunnit på det? Atamuruna an-nasa bil-birri wa tansawna anfusakum. Beordrar ni människorna till fromhet. Och ni glömmer er själva. Afala tubsirun. Ser ni inte? Med andra ord, Allah subhanahu wa ta'ala, vad är förståndet? Han säger, var är förståndet? Du säger något, du gör annat. Så mina syskon, det är väldigt viktigt. Det är väldigt viktigt att säga till barnen det som du själv gör. Jag sa det för länge sedan. Många gånger har jag sagt det. Jag kommer inshallah att säga det flera gånger. Barn gör som vi gör, inte vad vi säger. Det som vi säger, vi bara påminner dem. Det är bara en påminnelse. Det är bara en extra lite påminnelse. Men de gör som vi gör. Små barn när du ber, Allah, de hoppar in och ber med dig. Och små barn, de är väldigt kloka. Wallahi, de är väldigt kloka. Om ditt barn har gjort bort sig, vad är det de gör? Pappa, jag är jättestill. Jag ska nu ställa mig och be. De säger själva. Är det inte så, Osman? Han säger det. Han erkänner det. Det är så. De vet om vad som är bra och vad som är dåligt. Vad är det de behöver? Övning i färdighet. Övning i färdighet. De behöver öva, subhanallah. När de har gjort bort sig, då vill de göra någonting som är gott. Och de vet vad som är gott. Så mina dyrbara syskon, vi behöver lägga lite mer tid på barnen. Uppfostra dem. För att Allah subhanahu wa ta'ala kommer att fråga oss på domedagen om våra barn. Om våra barn. Titta på sahaba. Och de som har kommit efter dem. Subhanallah. Vilken kärlek de hade till profeten. Vilken kärlek de hade till profeten. Abu Jahl. Vem är det som dödade Abu Jahl? Två stycken pojkar som inte har fyllt 15 år. Okej? Varför? För att han klandrade profeten. För att han klandrade profeten. De kunde inte tåla det. De kunde inte tåla det. Urwa ibn Zubayr blev tillfrågad. Av de här två pojkarna. Vet du vem är Abu Jahl? De var från Medina. Nej, vad vill ni honom? Jo, vi hörde att han klandrar profeten. vad ska det här betyda? Subhanallah. Så mina dyrbara syskon. Vi behöver lägga lite mer tid. Alhamdulillah, dina barn är lediga från skolan. Dina barn går inte på dagis. Dina barn går ingenstans. Dina barn har inga läxor. Du har tid. Du har semester säkert. 4-6 veckor. Ägna det med dina barn. Ägna det. Tillbring. Jag sa innan investering. Investera din tid, dina pengar, dina ägodelar, din hälsa i de här barnen. Lär dem någonting av Koranen. Om ditt barn inte kan Al-Fatiha. Jag sa det för något år sedan. Se till att det är du som lär barnet Al-Fatiha. Al-Fatiha, det är grunden till allt. Och de kommer att läsa Al-Fatiha i allt. I alla salat. När någon har dött. När någon har gift sig, när någon är glad, när någon har fått bra utbildning, när någon har hamnat på sjukhuset. Det är Al-Fatiha som gäller. Så se till
att tävla om det goda. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att vägleda oss till det rätta, hålla oss på den raka vägen och vara till hjälp oss för att vara bättre och godare muslimer. Allahumma ahdina fi man hadayt wa afina fi man afayt wa tawallana fi man tawallayt. Allahumma tawallana fi man tawallayt. Allahumma tawallana fi man tawallayt. Allahumma asrif 'anna sharra ma qadayt. Innaka subhanaka taqdi wa la yuqda 'alayk. Innahu la ya'izzu man 'adayt wa la yazillu man walayt. تباركت ربنا وتعالي. اللهم اهدنا واهد بنا. اللهم اهدنا واهد بنا. اللهم اهدنا واهد بنا. اللهم اهد اطفالنا. اللهم اهد اطفالنا. اللهم اهد اطفالنا يا ارحم الراحمين. اللهم اهدنا واهدهم يا ارحم الراحمين. اللهم اهد بناتنا. اللهم اهد بناتنا. اللهم اهد نساءنا. اللهم اهد نساءنا. اللهم اهدنا لما تحب وترضى. اللهم انا نسالك باسمائك الحسنى وصفاتك العلى ان تكن عونا لنا يا ارحم الراحمين على تربيتهم التربيه الصالحه. اللهم كن عونا لنا يا ارحم الراحمين. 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 اللهم ارحمنا برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى والرضا. اللهم انا نسالك خير هذا اليوم ونعوذ بك من شره. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، وأقم الصلاة.